är så jävla alpackad. Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholist TV. Nu kör vi någonting som min gode vän David Lingvall har druckit några gånger. Och det har inte jag. Det har med priset att göra. Det har lite med byggeriet att göra. Man vill inte kosta på vad som helst. Men han har ju tagit gott ur hjärtat, från hjärtat, till hjärtat och ner i strupen och rätt ner i levern. Och det är den här som ni såg i början. Mega Muffin från Stigbergets. Ja, YCH 701-Boosted IPA på 7,5%. Bra. Okej, en 44. Långburk, jävligt trevligt. Fin färg, jag gillar det, det är kul, det är kul, det är kul. Nej, vi hugger in direkt tycker jag, fan. Vi hockar med timmen. Har inte bråttom jag eller? Jag har inte timme det här. Så, men vi kör. Eller vi ska bara säga, nu kör vi. Då så har det blivit avbrutet här och ja, jag får hälla upp här och jag upplever att det doftar ananas. Det är lite mango, kanske lite passionfrukt, fräschar, lite papaya, kanske lite grape. Det är lite rosmarin, lite vitpeppar, alltså det är lite pepprigt, lite så här, kan vara lite starkt, kan vara lite alkohol och allt också, men tänk på att det är 7,5%. Och så ser burken ut återigen och den är snygg och gullig. Ja, jag syns att det är lite vitpepprigt, det är ananas, det är liksom lite sött och surt samtidigt ungefär. Och då kan man också flika in lite med grapefrukt där, för den brukar få in den där sura delen i det hela. Ja, jag tycker den är god. Jag tycker den, jag har duktat en liknande förut, men inte när vi inte ser från Frostiberget, men den här påminner om något annat. Men jag har druckit, i alla fall på den här kanalen, över 600, jag har druckit över 600 videos. Så att det är lite svårt att ha koll på. Ja, men jag tycker den är god. Den är fräsch. Ibland när det går upp till 7,5% så kan alkohol, eller högre alkohol, kan alkoholen dämpa själva smaken i övrigt som oftast är gott liksom. Och det kan förstöra lite, men det här är ganska bra. Vi känner att det är lite tryck på smaken där för att det ska vara, ja. Jag tycker det går, jag tror inte jag ska tjata sönder den här, men den är, det är främst pepprigt och ananas och så kanske lite mango, papaya, passionsfrukt, grapefrukt ligger någonstans där, men är inte riktigt stinget från grapefrukten och det är tacksam över. Men det finns någonting där. Det är en salig blandning här, men också en, ja, ska jag säga, en fruktsallad helt enkelt med sting. Ja. Så, jo då. Jo då, men jag tycker den är god. Ska fortsätta njuta av den här. 47,90 tror jag var. Inte någonting jag kommer köpa igen på ett tag. Den är för dyr för det finns godare med en billigare pengar helt enkelt. Så är det. Nu är jag just med det. Butik, ja, men den får bra butik, absolut. Nästan 4,3 av 5 faktiskt. Kommer det gå så här.